tillbaka till Fortnite Duos med Fudge Hard. Who's that girl? Fudge. Jag satsar bostadshuset. Ja, jag med. Ser inte ut som det är super mycket folk. Och inte någon kista heller för den delen. Yes, revolver. Börja strong. Ja, två shotgun alltså. Nice, kan du lägga en... Ja, nej. Jag lägger på nedervåningen. Gör den, jag spinner nästa. Kan du hitta någon här? Jag la den där nere, jag spinner vidare. Det låter bara det. Är det något vid granen har vi? Hittar du två blåa menar du? Nej, jag har en grön. Ja. Ja, du är ju för snäll du, Johan. Vad har vi sagt om det dock? Ja, två springer fram, nu har vi. Ja, jag ser dem. Jag kommer flanka dem från sidan. Nej, han löpte iväg tror jag. Ja, bara två. De är inne i ladan va? Ja. Hitta ut. Där var det lite action. Har du liv? Nej, jag har tror jag inte det. Men jag tror inte, fan, hälften borde ju inte ens vara lootat än, eller? Eller kanske hälften, men ja. You get my point. Att de inte tittar bakåt här. De är högst upp på toppen. Nej, oh shit. Är du längst ner eller? Ja, jag ramlar ner. Ja, jag gömmer mig bara så länge då. Jag har en buggybomb med. Ska vi få dem att dansa eller? Spring båda två bara. Vad sa du? Nej, men vilken fail! Tänkte han hoppa ner från berget. Det kom inte halvvägs fram. Nej, jag såg det. Linjen såg ut som att den var på honom. Jag vet inte fan vad som hände där alltså. De bara, what the fuck? Landa 8 meter bakom. Nej, men bra buggy bombas. Lootlåda som vi kan satsa på i alla fall. Ja. Ser du att det är ett... Ja, nu kommer folk upp nere från berget 165. De såg mig tror jag. Ja, eller yes. De satsar på den. De har den redan. Och nu kommer de bakom oss. En rocken. Snyggt. Akta bakom dig med. Är han nere på marken eller? Ja, nej, vill jag då. Han är död. Ja, de är ju bakom oss där. Jag har skott bort mot 13-15 där med. Jag har runt omkring oss nu, vi skulle måste springa runt tror jag. Ja, jag är rädd för det. Jag blev träffad. Jag vet inte från var dock. SE tror jag någon är. Ja, någon var här omkring. Runt mig typ. Ja, där uppe på berget. 150 är de. 150? Ja, där. Men det är någon runt omkring mig typ. Bakom oss från det hållet vi kom. Ja, de ja, det är 150-165, de är uppe. Ja. Jag vet inte vad vi ska ta vägen dock. Jag tror vi ska göra fel håll nu. Ja, vi gör ju det.
Jag hoppar ner här nu. Vi har ju så jävla mycket folk på alla håll. Känns lite mer safe här nere i alla fall. Vi springer över vattnet eller? Ja, nej, jag kollar på oss där uppe. Alltså, vilken träff han drar! Låt mig krypa in bakom bara så hinner du. Jag typ snabbpikade och försökte... Ja, shit. Ja, close, jätteklose. Sjukt bra. Applådis, applådis. Han har en legendary scar där borta som du förtjänar också. Fint. Där, båda döda. En till legendary. Legendary. Det kör vi ju på. Där har du bolten med om du ska ha den. Ja, snarare. Några är uppe på berget northwest. Du ser högst upp där. Alltså, jag har ju inte lärt mig att switcha grejer heller. Hur många kvar nu då? Nej, 6 kvar. Frågan vilken höjd vi ska upp på. Mitten skulle jag chansa på. Att det blir den. I alla fall. Ja. Eller så blir vi ju här vi. Det är så är det. Kör du, ja. Kör du. Jag undrar om vi kan vara först upp dit och. Ja, det är ju frågan. Kommer vi upp så bygger vi som fan direkt. Ja. Yeah. Någon byggde trän. Eller slog trän. 300 tror jag. Var du som nejdade? Ja, det är bara skulle uppehålla det på någon mål. Bygger vi här. Sniperskott eller? Ja. Åh jävlar! De har skjutit sönder hela bottnen, det måste jag. Och så ramlade jag ner och tog en hit som hette dugen. Ja, jävlar. Dubbel sniper. Vi kan ju ta det lite lugnt också, för hoppningsvis... Nej, ringen är ju utanför oss, ja. Ja, det är ju det. Vi kan nog bara bygga ut på bas lite. Båda är ju där nere nu. En är träffad, men inte knockad. Åh, jag knockade han med skaren. Kan du droppa ett sniperskott eller två? Ja, ja. Nu kommer det mer såna jävla. Ja, de skjuter på fel bas med. Ja, de måste ju sticka ifrån nu. De kommer bygga upp sig såhär. Ska vi skjuta ner dem upp på den? Ja, absolut. Åt vänster. Vi väntar lite så de kommer ut en bit då. Ja. Nu kan vi nästan göra. Ja, de klarar inte sig. Då är det bara de kvar längst ner till höger här.
Vet du var de är? Nej. De måste ju röra på sig nu. Jag vet fan inte var de är. Ja, de är. De är rakt ner på 330, jag vet. Ja. Alltså så nej. Tar den mig, jag är... hur fan träffar han ens den? Kom igen, klatscha. En är träffad med sniper. Det är bara fram med skaren och skjuta ihjäl. Nej. Asch. 21 HP har du. Fuck, jag kommer inte klara detta. Kryp under där och heala. Har du inget att heala med så ligger det bakom dig. Vad? Eller det låg där uppe någonstans vid basen typ. Fan, de kommer bara hålla sin jävla där nere nu. Nej, det här kommer inte gå. Det blir inte lätt i alla fall. Vad håller du sitt? Nej! Ramla ner. Nej, nej, synd. Synd. Fan. Alltså jag pikade fram lite och sikta uppåt med en rocket launcher är ju inte lätt. Och han...